Åh, regn. Vad mysigt. Vad säger du? Har du tråkigt? Vill du göra en utflykt i regnet? En utflykt till en plats där det aldrig regnar. En sån plats finns inte. Åka till månen? Hur ska du åka till månen? Med en rymdraket? Nej, tack. Jag stannar här. Ja, jo. Visst, jag hjälper dig att bygga rymdraketen. Jaha, då är vi klara. Ja du, det är alldeles säkert. Jag stannar här på jorden. Tänk om månen var en plätt. Det skulle vara bra om man blev hungrig mitt i natten. Ja, visst. Jag kan hjälpa dig in i raketen. Hej. Åh nej! Dörren stängde sig. Hur öppnar jag? Är det den här jag ska vrida på? Lilla röd! Vad är det som låter? Raketmotorn! Men jag vill ut! Släpp ut mig! Vilken spak då? Jag drar i spaken! Jag vill hem. Vad ska vi ta oss till? Vad ska vi göra? Vackert. Vad är det som är vackert? Det här är ju livsfarligt. Ja, jo, okej. Den där blå planeten är ju fin. Fullmåne. Halvmåne. Månskära. Lite vackert är det ju allt. Är det där månen? Måste.
måste vi verkligen landa på den. Vi landar. Oj då. Är vi framme nu? Hur långt ska vi gå egentligen, lilla röd? Ja, kan vi inte sätta oss här? Jag är trött. Var vill du sitta då, lilla röd? Vad säger du? Där uppe? Ja, vänta på mig. Åh, hej. Åh, hej. Wow, titta så liten jorden ser ut. Jag blir alldeles yr. Nu måste vi sätta oss, lilla röd. Tack. Tänk att vi sitter på månen och fikar, lilla röd. Va? Tycker du jag är modig? Jaha, ja. Kanske det. Här sitter vi, två månrobotar. Gott med fika. Ja, det var inte dumt. Riktigt gott. Va? Har du tråkigt? Jag tycker månen är riktigt mysig. Ja, ja. Då åker vi väl hem. Titta! Där nere bor vi. Åh! Försiktigt, lilla röd. Försiktigt!